sig. Kliver man in framför och där får man vara helt ren. Det är Gustav Fritzell, kaptenen, som kan trycka sig in framför Ormo helt oattackerad. Och matchens bästa läge, då är det omställningsläge. Då kommer man åt andra hållet, till Daniel Johansson. Det är Oskar Jante, då är 1-0 för hemmalaget som får en kanalstart. Nummer 91, Oskar Jante spräcker målnollan. Tajt försvar från Prix på sida. Fritzell. Och där är kvitteringen och det är ett fint avslut av kaptenen själv, Gustav Fritzell, som hittar ytan centralt i mitten och första perioden och det är lika på ett. Vill man få ett avslut från dålig vinkel. Fastnar på Lundstedt. Får man tillbaka den, då är det Jesper Lindström med ett avslut centralt och då är det 2-1. Han letar passning, väljer att gå på eget avslut och då är Hedlund chanslös via 2-1. Kvittera. Och där kommer kvitteringen direkt och det är nummer 12, Oskar Weisbach, som trycker upp den där ribba in bakom Lukas Ormo som inte hinner ens reagera. Och det hinner bara gå 12 sekunder i spelformen så är det kvitterat 2-2. Avslut långt, den styrs in och det är Niklas Olström. Och det är en blixt från klar himmel. Det är Nick Kvarn som gör 3-2. Christensen stark. Bra jobb och det dubbla. Där kommer kvitteringen. Det är ett starkt återerövrande av bollen. Och det är nummer 78, Viktor Johansson, som gör 3-3. Weisbach, Esse. Och nu uppsåläget och där kommer också 4-3 för Prix på det. Felix Landwehr som framåt för hemmalaget. Lastar man och det är tajt och där är Fritzell som snubblar lite grann. Det är Weisbach och avslut och då sitter också 5-3. Och kalldusch för hemmalaget och det är... Och då kliver han dit, tajmen med 22, Lukas Rigonianis. Kronan inte till utan han hittar första krysset bakom Jon Hedlund och vi har 4-5. Ja, där kommer också 6-4 och det är Gustav Fritzell som gör det. Där kommer reduceringen i spel 6 mot 5 och det är nummer 55, Jesper Lindström. Jante, bit utanför igen. Jonsson hämtar. Känns som att man inte riktigt... Och där kommer kvitteringen och det är ett fantastiskt mål av Lukas Rigogiani som hittar bort i krysset bakom Jon Hedlund och vi har 6 lika. Slarvar man i hemmalaget och då kanske Pixbo kan hitta på någonting. Det landar, han trycker sig in och det är öppet och där har vi mål och då är det 7-6 igen. Och det är, man återtar ledningen och det är ju på nytt. Och det är öppet mål för Jonsson nästan men han drar den över och där går signalen och Pixbo vinner detta drama 7-6. För nästkommande match då, för båda de här lagen så är det en viktig match för Nykvarn. Man åker upp till Solna och möter med AIK.